är snygg att titta på, men borde inte ha lite fler länkar, tycker jag. Snacka med webbyrån, de är glada för alla goda idéer. Hon skvaller kött, eller någonting, eller vad som helst som tuffar till det lite grann, tycker jag. Hon drar ner det. Ja. Åsa, sånt här tycker jag inte om. En halvnaken kvinna som gör reklam för, ja, mobiltelefoner. Nej. Telefonsex, det passar inte i vår tidning, tycker jag inte. Hur har det här gått till? Ja, den av våra största annonsörer, den slank väl bara igenom. Du tycker inte att den är lite malplacerad? Jo. Det goda livet ska hålla en hög profil, det gäller även annonserna. Jag är ledsen, sånt här ska självklart inte slinka igenom. Nej, man måste vara på sin vakt. Jag vet inte hur många gånger jag har ringt kunder faktiskt och bett om annat material. Det... Vi får aldrig slarva med vår policy, då tappar vi genast läsare. Nej, självklart, men att ringa till annonsörerna... Om det krävs så. Jag kan göra det om du vill. Nej, tack. Jo, men vem är det som är kunden? Ska jag ta ett snack med den, tror du? Bra. Låt det inte hända igen. Nej, visst. Hugo är helt förvirrad. Han frågade mig varför du är så negativ. Tänk om Carl berättar. Då är det mitt fel. Bara för att jag varit så feg. Ja. Det är precis som när jag slutade dricka. Jag lovade dyrt och heligt. För att sen bara hitta på en anledning. Jag blev mästare på att ljuga för mig själv. Jag svek allt och alla. Och så till slut så blev jag ensam. Det är väl bara en tidsfråga innan jag är det igen. Nej, jag köper inte det, Ragnar. Du går bara omkring och tycker synd om dig själv. Jag menar, jag fattar inte hur du får ihop det. Men först har du dåligt samvete för att du inte berättar när han är liten. Och sen så försöker du sona det genom att dra ut på det ännu längre. Mm. En seriös tidning, ja. S-E-R-I. Bra, då förstår vi varandra. Visst, hej. Svårare än så var det inte. Ett litet tack kanske vore på sin plats. För att du gjorde bort mig inför Rickard? Det klarade du så bra själv. Men tack för att jag hjälpte dig. Så glöm inte bort att jag hade ditt jobb för inte så himla länge sedan. Och det är ju inte alla redaktionschefer som har en handledare. Lägg av! Du försöker bara plocka poäng på min bekostnad hos Rickard. Så du sänker hellre tidningens anseenden och tar lite goda råd från mig? Visst. Som jag sa, du behöver inte smöra för någon. Gör bara ditt jobb. Så håller du Rickard på gott humör. Jag ska försöka prata med Hugo när han kommer hem. Du slutade dricka, eller hur? Mm. Du sa att du kände igen mönstret från när du söp. Ja. Om du kunde klara det då, så är jag säker på att du klarar det nu. Ja, och nu har jag ju dig också. Hur länge blir Rickard kvar? Jag har ingen aning. Som chef menar jag. Ja, tills Johan kommer tillbaka antar jag. Hur så? Är du fortfarande arg? Vad tror du? Ja, jag tror det, men jag hoppas att det går över, för jag har någonting att prata med dig om. Ja? Du måste övertyga honom om att sälja Koll på folk istället för att lägga ner. Ja, så det säger du. Du räddar ditt jobb, han tjänar pengar, alla blir glada. Jag är övertygad om att de redan har diskuterat en försäljning, men kommer fram till att en nedläggning är bättre. Det vore väldigt konstigt annars. Har du frågat dem? Nej. Ja, men gör det då. Det är väldigt snällt av dig att tänka på mig just nu, Kristin. Men styrelsen har säkert diskuterat igenom alla alternativ. Therese tycker att det skulle vara idiotiskt. Therese vet inte ett smack om tidningar. Koll på folk är ett inarbetat varumärke. Den är lönsam, den har bra folk som skulle försvinna vid en nedläggning. Till exempel Linn Westin. Jag går till det goda livet. Men du blir inte chef. Om de nu skulle sälja, varför skulle de välja just mig som chefredaktör då, de nya ägarna?
Därför att du är koll på folk. Ingen kan den bättre. Ingen jobbar lika hårt. Jag kunde inte sagt det bättre själv. Då så, sätt igång. Vad då? Och övertyga dem att sälja. Ja, det kan ju inte skada att höra efter i alla fall. Just det. Carl, jag förstår inte varför du måste ha så bråttom. Nu, varför inte? Han har ju tackat ja. Ja, men du kunde väl vänta 14 dagar åtminstone. Låt det sjunka in innan vi börjar umgås som en familj. Men jag förstår inte vad det skulle tjäna till. Ju förr desto bättre, tycker jag. För ett par dagar sedan så hade du hellre tagit gift än släppt Hugo över tröskeln. Ja. Vi har ju redan pratat om det här, Charlotte. Jag förstår inte varför du inte tror på mig när jag säger att jag faktiskt bara vill ställa allting till rätta igen. Ska jag hjälpa dig med någonting? Potatisskalning? Nej, du ska lova mig en sak. Mm-hmm. Icke ett ord om Hugo och Johan. Ja, men... Icke ett ord. Nej, som du vill. Jag lovar. Fast jag tycker ju ändå att det är fel att Ragnar håller pojken helt ovetande. Jag har lovat Ragnar att Hugo inte ska få höra någonting ifrån oss. Och det tänker jag hålla. Då böjer jag mig ett avtal i ett avtal. Även om det nu har slutits med någon halvnorsk målarklubb. Duka kan du göra. Förlåt mig? Du kan duka, men håll dig borta ifrån köket. Jättegott. Brukar det vara? Det var kanon. Kan man få receptet? Hemligt. Du får göra det hemma någon gång. Ja, visst. Vad är det med dig och mamma egentligen? Va? Det är en sak mellan henne och mig. Jag råkar faktiskt vara hennes son. Dessutom vet jag hur hon ser på äktenskapet med pappa. Aha. Du kan inte kräva att mamma går i kyrkan. Nej, men det gör jag inte. Så du stör inte att hon rent formellt får fan är gift? Nej, det gör jag väl inte, men det var sättet hon sa det på. Du vill inte gifta dig längre? Jag vet inte. Det är bäst att vi tar en paus. Men du tycker om henne? Ja, mycket. Försvaret har inga fler frågor. Domen meddelar sådana timmar. Ja, Rickard, jag har ett förslag. Jag hinner inte, jag ska på möte. Ja, men det tar bara några minuter det här. Jag ska vara där om några minuter, jag har inte hunnit äta. Nej, jag får hoppas att inte magsåret går upp. Tack för idag. Men bor inte du vid nära Sunnanvik? Jo. Nära värdshuset? Vi är nästan grannar, ja. Ja, men då tycker jag att vi... träffas där efter ditt möte och diskuterar igenom mitt förslag över en tallrik god mat. Hur låter det? Jag bjuder. Det behövs inte. Halv åtta? Halv åtta. Prick. Prick. Hallå. Hej. Jag är ledsen att om jag... Det var inte meningen. Nervös? Ja, men det är klart att det är. Det är första gången som vi är tillsammans allihopa. Ja. Det ska nog gå bra, ska vi se. Det måste du göra. Ja, du, det här var minsann länge sedan. Sen du hjälpte till hemma? Var inte näsvis nu. Nej, jag menar sen vi gjorde någonting här hemma allihopa tillsammans. Utan att skrika på varandra. Ja, prova du att kasta en tallrik får vi se. Okej. Okay. Vad gör du, Ricka? Pappa, du ser för sig bara, vet du det? Hopplösa. Låt mig ta hand om det här nu. Så, okay. Tack. Trodde du verkligen att jag skulle kasta den? Alltså, det var bara en sån här tillitsövning, va? Och du gick på det.
Ja, då är det väl min tur då. Okej. Okay. Berätta. Mamma och jag vet redan. Vad? Ja, Hugo. Vad är det med Hugo? Hur är det med tilliten mellan Hugo och Ragnar? Pappa, säg, vad pratar du om? Nej, men förlåt, du visste inte. Ja, jag är ledsen. Ledsen för vad pappa säger? Vad? Nej, det var ingenting, absolut inte. Gör färdigt här du, så går jag och hjälper mamma. Mm? Kan du förlåta mig? Det är mitt fel. Jag snöjer mig helt på att du var gift. Fast jag vet att det egentligen inte betyder någonting. Jag borde ju ha berättat något. Men kan du förlåta mig, snälla? Mm. Du, jag vet inte jag ska säga det här. Jaha, vad är det nu då? Nej, det är inte så. Det är... Jag älskar dig, vill vara med dig. Men det är det här med giftmålet. Det var kanske lite överilat. Mm. Förstår du vad jag menar? Ja, det gör jag. För jag har tänkt precis likadant. Ja, bra. Mm. Men vi tar en sak i taget. Ja, det gör vi. Men du, man kan ju leva som gifta fast man inte har sagt ja inför Gud och hela församlingen. Mm. Så jag vill att vi flyttar ihop. Du och jag. Så fort som möjligt. Vad är det, pappa? Berätta vad. Det är ingenting. Det är det visst, annars skulle du inte hålla på så här. Det kommer nog fram när tiden är mogen. Och det är inte hälften så dramatiskt som du tror. Nej, okej, men då ställer vi middagen då. Då stuntar vi det. Snälla Anna, lugna ner dig. Nej, nu. Absolut, ifall du berättar vad det är. Jag lovar, jag trodde faktiskt att du visste. Ragnar är inte Hugos riktiga pappa.